fan, jävlar. Nice fjärt. Någon drog en fart alltså. Var det du eller? Nej. Jag såg inte det. Nej, jag ska kolla fram. Nej! Vänster, vänster, vänster. Nice, nej! Nice! Nej, kvar. Det är en till, han var ute på catwalk. Fitta, fan vad bra du är. Sug av mig lilla fitta. Jävla bra, nu har vi 15, nu tar vi en. En lätt del. Nej, han är inte tagen. Ja, det är inte. Vad ska du köpa upp, ska du droppa på mig? Ja, vi kör eko då. Vart är det? Nej, köp den. Ja, det var ditt disfit, det var det. Jag har en för lång.